Med mamma. Ja. Vem pratar teckenspråk? Det är jag. Ja, vem gör det på dagis då? Det är ingenting. Ingenting? Okay. Det är inte Kyla. Kan du visa hur man säger Elsa? Elsa. Det var en Kyla. Kyla. Jag ser man. Hemma Kyla för mamma. Nej, jag vet inte hur gör man. Mamma. Det är en morgon. Mamma säger, en tiny leg, en tiny leg, en tiny bit.